Hej hej! Idag ska vi boka tid för att tvätta. Då har vi en tavla här nära tvättstugan. Här är det olika tider och här är olika datum. Idag är det den 22 och då ska jag tvätta mellan klockan 14 och 20 till den 22. 14.20. Då hämtar jag min. Ja, det är inte så lätt, men jag ska fixa min. Den är min. Den ska gå andra mellan 14.20 och sätter den där. Ja, det ska vi se om det gör. Det var lite krångligt här. Men det står där och den ska passa där. Så, då tar jag ut nyckeln. Nu har jag bokat tiden. Idag den 22 och mellan 14 och 20. Då ska jag hämta tvätten. Ska vi fortsätta strax. Tvätten med kläder som ska tvättas. Då ställer jag den först här och tvättstugan har vi här. Och idag är det den 22 och klockan är 20. Det börjar med. Det första vi gör är att sortera tvätten. Vit tvätt, kulörtvätt. Och kanske något annat som behöver 30 grader. Så. Sen får vi titta på tvättmaskinen. Det är denna. Här ställer man in hur många grader man ska ha. Man lägger in kläderna. Vi kan börja med vit tvätt. Och lägger den. Så, stänger luckan och här häller vi tvättmedel. Olika för vit tvätt. Vit tvätt och kulör tvätt. Och det häller vi här. Och så när vi hällt det så här så stänger vi och trycker här på knappen. Om man vill ha 40 grader, 60 grader eller 90 grader så trycker man där och så sätter det igång. När den har stannat då piper den och säger tit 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 tit. Tar man ut tvätten. Och då är den ju våt. Och då lägger vi den i centrifugen. Som är stor och bra. Lägger in det där. Och stänger luckan. Och här kan man då ställa in olika. Vad det är för någonting. Kan man läsa att det kan vara. Sånt som behöver 10 minuter, 20 minuter. Men också här. Den står så och då jag kör alltid på det. Här är tiden. 40 minuter. Och så trycker man. Så kör den igång. Den stannar när tvätten är tom. Nu är den tom. Då är det färdigt. Rena fina kläder. Så. Om det är någonting som man är lite rädd om. Som blir skrynklig. Så, då kan man hänga det här i torkskåpet. Och då hänger man det här. Och är det långa kläder så kan man fälla upp den. Så. Och så trycker man på knapparna här. Trycker man här på igång. Och. Start. Och så. Och då ska den surra. Tror jag. Ja. Olika. Ja, ja. Nu susar det. Nu blir de torra och fina. Och när det är färdigt så trycker man på stopp.
torra, fina. Mm. Sen får man ju sortera det här också. Här har vi sånt som ska manglas. Det är ju sånt som man vill ha. Att det ska bli slätt och fint. Och det vill man. Handdukar som är sköna om man manglar dem. Slättar ut. Titta på där står 0. Då vrider vi till nummer 1. Och då ska vi köra igång. Den kan gå lite grann så. Och ta där. Och stanna den. Kör tillbaka. Nu ska vi se om handduken är kvar. Jo, där kommer den. Och nu är den mycket finare. Och då stannar vi den. Stopp. Sen plockar vi ner det i den korgen igen och går upp där vi bor i lägenheten. Och det är alltid fina tvättstugor och bra maskiner. Så. Så kör en tvätt och prova. Nu har vi tvättat. Och jag hoppas att det kan hjälpa er nästa gång när ni ska tvätta. Och vi kommer tillbaka med fler videos som är bra att se på. Och sen är det ju, glöm inte gilla-knappen. Okej, hej då. Ja, om ni tycker den här videon så glöm inte att trycka på gilla-knappen. Hej då.